pappa, blodkorven kokar inte. Det får gå till... Det är korna med mjölröran. Jo, du vet vad mjölet står. Jösses potäter, va? Olof, hämta mer vatten. Åh, det är förskräckligt det här stöket i jul. Det är inte måndag, Helmor. Det är 8 dagar kvar. Gudskelov att det är det så mycket som man har att göra. Så, skynda nu! Inte menar jag klaga, det förstår du, kära Gud. Ensa var glad att den har något att styra och ställa med. Inte kan en klaga när mjölkista och fläskkar står fulla till råge på vin. Käre Gud. Brödlimporna! Jösses. Jag kommer in. Kommer in nu. Sniffa. Så. Där kom de. Brödlimporna så mycket ni vet det. Walter, snyt Albert. Jag är hungrig. Det blir kvällsval när far kommer. Färgströmsen kommer ner på gången. Så klart att den ska komma. Den har som alla brådast. Ja, stig in där. Då är det mössan. Åh, kärt. Inte visste jag hon hade slakt framme. Spräng och hjälp, Jon. Sitt fram, vet jag. Jag sa då inte sinka när jag sa vända i dörren. Nej, sitt fram. Nej, jag sa då inte komma till besvär. Mitt i matlagningen. Nej, jag har inga sittandes ärenden. Men en stor och präktig julgris var det, förstår jag. Jag klagar inte. Men kom från dörren. Så ska hon få ett isterband och en liten smakebit av fläsket. Oh, tack, det var rart. Men jag ska inte bli sittans. Blodkar kan väl också få bara de blir färdiga. Men jag ska inte stanna på det viset. Men en liten stund kan jag väl sitta. Eftersom hon är så envis. Ja, det är en välsignelse med den goda julmaten. Hur mycket vägde istrat på raskens julgris? Det ser inte ut till att vara dåligt. Och bröstbältorna har en press. Ser jag? Blev de stora de med? Eller... Varsågod. Åh, oh, tack kära söta. Hon har då fullt upp och står ju och styr och ställa utan hon ska behöva tänka på mig, gamla människan. Och tack kära söta. Ja, nog har hon att stå i. Och nu får hon laga till förning snart, Ida. Förning, vadå för förning? Och det ska väl bli sockerkaka, söt och så bakelse minst ingen. Och så får hon bestå dopklänningen förstås. Dopklänning? Det är ju fråga om kristningskalas. Kristningskalas? Inte jag får bjuda till någon kristning? Och det blir väl inte imorgon precis. Men när det blir, så ni förstås bära barnet. För farföräldrarna är ju närmast till att...
Sitt inte där och halldra så längre. Kläm fram ägget med en gång bara. Var den sitter. Men Jesus då. Det låter som hon ingen visste om. Vad människa vet annars att Ida ska få sin första sonakvinna nu. Vem sa jag ha till sonakvinna då? Oskars Ingrid Fjärdingskon vet jag. Han ska ju ha hennes axel. Så går då talet minst ingen. Skulle våran axel? Oskars Ingrid? Ja, nog är jäntan illa vuren. Det är då säkert. Och inte lura de mig, gamla människan, på tocket. Inte vet jag vem som ställt teat, men nog skylla de eran axel förra. Måste vara lögn. Det måste vara lögn. Vad sa hon? Jaså, blev hon så taltruten med ens? Hon är väl inte så lättstött? Hon har väl inte alls något att vara stött för förresten. Jag talar ju bara efter andra människor. Och är det så att de ljuger, så ljuger jag också. Det vill jag ha sagt. Men om de talar sanning, så kan väl inte jag gå för att Idas pojk har ställt det så illa för sig. Ja, det är nog inte så illa förresten. För Axel och Ingrid ska förstås komma ihop och gifta sig nu. Oskar kan väl inte neka sin enda dotter den pojk hon vill ha. Asken och han får väl bli sams nu. När det ska till att gifta ihop barn på gamla dagar. Eller vad säger hon, Ida? Ja. Inga ord efter mig. Jag får väl ge mig av nu, för jag har ju också lite att styra med. Ja, ja. Lycka till med den goda slaktmaten. Och adjö. Mer har jag inte sagt till hans sida. Det är allt jag vet. Och adjö.